är det här? Vilket? Vad är det här? Lastbilar. Lastbilar, fyra lastbilar. Och det är i vart fall inte kameler. Vad ska vi ha dem till? Ja, om det var kameler. Vad ska vi ha dem till? Prydnad. Du får fråga direktören. Han har inte informerat mig om det. Porslinet har det gått. Vet att de skulle skiljas när du var liten. Du bodde i tvårummaren hos mormor och du skrek och morsan grät och mormor var förbannad och farsan ringde varenda dag. Jag grät aldrig när jag var bebis, jag var snäll. Skulle de skilja sig, varför det? Don't ask me. Men det borde de ha gjort. Hade inte du varit född. Ja, ni förstår väl varför jag bett er komma hit. Det skulle ju ha skett för länge sedan. Jag tjatade på Mattias, men ni vet ju hur han var. Kunde inte ta itu med någonting. Och han bara flydde, så nu sitter jag ensam med. Det här har ju varit ett dödsbo sedan Ragnar dog. Och nu får det inte vara det längre. Jag trodde i min enfall att vi var trygga här. Materiellt sett åtminstone. Men nu har jag pratat med banken. Jag förstod inte hälften, men så mycket förstod jag. Vi kan inte bo kvar här. Varför det? Vi har ingenting att leva på. Vi är utblottade. I det närmaste. Hur fan har det gått till? Det börjar med att jag renoverar huset. Och men det betalar ni med skogskontot? Jag vet inte. Men sluta med det där, vet ingenting. Tala bara om vad du vet. Skogspengarna räckte inte. De lurade honom att ta ett stort lån. Dom? Banken. Han var så stolt över att vara betrodd. Han var som en tupp när han kom hem. Han blev behandlad som en godsägare. Stackaren. Ja, man hade rådfrågat dig. Men det gick ju inte för sig. Han var ju kvar. Är det rörlig ränta? Jag vet ingenting. Men jag får hemska räkningar varje månad. Ja, men måste du hålla på så där? Jag tror jag börjar få bröst. Vad säger du? Det får du inte alls det. Jag äter Navane. Man kan få bröst av det. Om man har otur. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag vet ingenting. Ja, men vad vill du då? Vet du det? Om ni kunde ta över. Och vi fick bo kvar i huset. Ja, han har ju 4800 i pension. Och jag har lite på en bankbok och så. Är det? Du har 160 tunnland skog. Har du glömt det? Men det är ju inte mitt. Och jag kan inte lösa ut det. Den där skogen. Magister Berglund, han visar mig gamla papper. Dokument. Att farfars far lånade ut pengar till folk. Och när de inte kunde betala så tog han deras skog. Det är sådana skogar vi har. Eller om vi skulle ha auktion. Vi har ju lite antikviteter. Det borde väl ge någonting. Auktion? Nej, men folk har väl inga pengar nu för tiden. Får jag se? Vadå? Har du fått bröst? Thomas, för helvete. Nej, vi får göra en bouppteckning. Och så får vi skaffa en opartisk värderingsman. Så får vi se sen. Vänta. Det är en sak jag vill visa er.
Titta här. Det har vi ärvt. Ja, alla har vi väl våra funderingar över frihet. Och jag tänkte att vi skulle titta tillbaka. Historien här på Gudmundstjärn, den börjar under frihetstiden. Slutet av den epoken som man kallar frihetstiden. Jävla apa. Det har jag tänkt på varenda dag. Jag har sett dig framför mig nu. Det är fan meningslöst att snacka om sånt, för du är lika jävla märkvärdig och överlägsen som du alltid har varit. Jag ska säga en sak. Jag skiter i dig! Ja, fick man sig en puss också. Händer inte ofta med sen. Per, vänta! Kom. Jag vet inte vad jag säger längre. Gör sådär igen. Vad är det? Jag har inte borstat tänderna. Hur gick resan? Jo, det var tröttsamt, men nu är jag här. Äntligen. Är du hungrig? Jag försökte äta på en vägkrog. Orientalisk gryta kallar de det för. Blandat slaktavfall skulle jag döpa det till. Med ingefära bara. Tycker du om vinet? Gott. Vad skönt att vara här. Hur mår du, lilla gumman? Jag har längtat efter dig. Du ser lite trött ut. Gör jag? En lilla landsortspräst. Skål. Kan du inte flytta hit? Sitta här och skriva avhandlingen. Här?
Jag behöver dig. Men lilla gumman, jag måste ha ständig kontakt med min handledare. Och biblioteket, referenslitteraturen. Naturligtvis. Men jag klarar mig inte utan den. Jag förstår. Jag önskar inget högre än att vara här, men det låter sig inte göras. Förlåt att jag tog upp det. Lilla gumman. Känner du ensam i ödemarken? Ja. Jag ska försöka komma lite oftare. Om du kan. Ja, jag får ta mig tid. Jag klarar inte den här musiken. Lilla gumman, det är ju Wagner. Ja, jag vet det, men jag klarar det inte. Men du älskar ju Wagner. Ja, ja. Har jag fel? Du brukar ju alltid lyssna på Wagner. Jag avskyr Wagner. När började det? Jag har alltid avskytt honom. Sant. Jag har ju sett hur du ser ut när du lyssnar på honom. Jag har sett dina ögon. Du såg fel. Det tror jag inte. Sån där manlig nazistmusik, jag tål den inte. Nu är du barnslig. Du är inte i rätt stämning bara. Man måste vara i rätt stämning för Wagner. Har det någon betydelse? Det gäller all musik. Man måste vara i rätt stämning. Om jag avskyr Wagner menar jag. Nej, nej. Kom lite plötsligt bara. Jag har sårat dig. Men älskling. Jag har försökt tycka om honom, verkligen. För min skull? Men jag kan inte. Har du inte avsky mig? Fällsmaten bestod av en stor portion, vet inte vad det är för fel på tjocktarmen, mat av okänt innehåll. Fru Nyström bytte bort sin mat mot sänggrannens magsårskost som bestod av färdigtuggad bröd i ljummen mjölk med vitlökssmak. Efter kvällsmaten brukade de patienter som så önskade få bli magpumpade i bokstavsordning. Titta. Till och med glasögonen är erotiska. Förlåt mig. Jag är lite trött. Ja. Jag är ledsen. Nej, det gör inget. Det är alls. Jag är lite trött själv. Jag tänkte läsa lite. Om det inte stör dig. Nej, inte alls. Vänd ryggen till. Om du inte misstycker. God natt.
Godnatt. Och känner alla våra vägar. Han omsluter oss på alla sidor och håller oss i sin hand. Hejdå. Ses vi på onsdag? Ja, hejdå. Hejdå. Tack. Jag tyckte inte om din predikan. Jaså? Men det var för vardagligt. Sånt har vi nog av ändå. I kyrkan vill vi ha en annan nivå. Och lite högtid. Lite ovanför det vardagliga. Det ska jag tänka på. Ja, det är inte illa ment. För övrigt är du förtjusande. Jag håller med henne. Asså? Ja, du är förtjusande. Jag satt andlös. Min predikan då? Hej då. Hej. Ja, det är ett problem med det vardagliga. Det kan bli banalt. Och det högstämda kan bli pekoral. Jag förstår ditt dilemma. Men den här församlingen. Det är ju en öken. Du borde söka den någon annanstans. Jag måste åka nu. Följer du mig till bilen? Jag fryser. Jag vågar inte kyssa dig här. Jag ringer dig när jag kommer hem. Prästens man. Eller fästman. Alltså? Om en präst bara är förlovad, får de göra det då? Det behöver inte bekymra dem. Men vad tror du? Det är deras bekymmer. Vi har våra egna. Du är som en ny människa. Jaså? Som du har varit sista halvåret. Dyster bara förnamnen. Ja, fy fan. Ska bli skönt för mig också. Att slippa med, ja. Mm. Det kan jag förstå.
Jag är inte skapt för att vara permitterad. Du är försiktig. Du måste tänka på att det är första dagen. Du vet, du är ovan vid maskinerna. Hallå. Nu är det dags igen. Vad i helvete är det här? Det finns ju inget timmer här. Vad fan ska vi såga? Ja, det kommer. Ni behöver inte byta om. Vi ska till matsalen. Är alla här? Det är ingen kvar där ute. Ja. Så här är det. Ni vet vad det betyder. Mer kan jag inte säga. Banken sa alltså nej till slut. Definitivt. Blankt nej. Så är det. Vad i helvete skulle vi komma hit för då? Ja, jag trodde vi skulle komma igång igen. Jag satt i förhandlingar hela veckan, men i fredags fick jag definitivt nej. De trodde inte på konceptet. Jag trodde det var ett sågverkare. Varför skulle vi komma hit? Jag ville ge beskedet rakt i ansiktet på er. Jag är inte en sån som springer och gömmer mig när det brinner. Fler frågor? Som sagt, de trodde inte på någon framtid för oss. Småhusfabrikerna går ju på sparlåga. Byggnadsindustrin är på fallrepet. Ja, ja. Allt det där kan ni. Och de små order jag hade, de får gå till någon annan. Med ett bättre koncept. Vatten, kallt vatten. Fler frågor? Hur mår du? Nej, jag har inte sovit nu vidare. Vad beträffar sågverket nu så vet jag inte hur det blir. Det köps upp av något större bolag och läggs ner i vanlig ordning. Jag kan bara säga som en viss näringsminister. Starta eget. Kom in! Åh, fan. Jag trodde det var Elsie som skojade, men... Här brukar ingen knacka på. Vad blek du? Ska du inte sitta ner? Jobbet. Du är permitterad. Nej, det är slut. De lägger ner. Jag måste få snacka med någon som begriper något. Jag vet vad du behöver.
Ska vi se. Jag får inte ha det inne. Hon kallar det för rävgift. Det är bara till husbehov. När ryggen blir för jävlig så tar jag på. Ja, en antal rom köper sprit längre. Det är en hobby också. Skål då. Det här var jävligt fin. Vad ska du ha för den? Du får den. Nej, 100 spänn. Men jag säger ju att du får den. Jag skänkte en till missionsaktion. Där fick jag 250 för. Ja, det var ju välgörenhet. Hur gammal är du, Per? Ja. Vet du inte hur gammal du är? 44. 21 år kvar till pension. Om det blir några pensioner då. Jag tror ärligt talat att hela samhället går åt helvete. Alla maskiner, datoriseringen, allt det här. Det skulle leda till att folk skulle få det bättre. Alla de som blev onödiga då. Skulle de leva nu då på vinsten av produktionen? Ja. Så när tillräckligt många människor blir onödiga. Då är det farligt. Sen kom motorsågen. Man avverkar 3 gånger så mycket per dag. Vi borde ha blivit förmögna, varenda skogsarbetare. Men det blev inte. Därför att priserna sjönk. Plötsligt blev arbetet mindre värt. Därför att det gick fortare. Men virket var lika mycket värt. Vart tog den vinsten vägen? De skär från. Förstår du? Ja. En annan är bara en vanlig jämna byfilosof. Jag skulle inte höra på mig själv om jag inte var tvungen. Du har dina bekymmer. Men för satan, Per. Vad har du egentligen för bekymmer? Du har en rik fru. Och du har... Vet du det? De säger det. Vilka de? Det pratas. Hon ska ha tjänat en massa pengar på aktier. Men... Vem exakt har sagt det? Jag minns inte. Det pratar så mycket skit. Det angår mig. Not my business, som man säger på tv. Du har jobbat stenhårt hela ditt liv. Eller hur? Ja. Skulle du kunna leva på någon annans pengar? Jag har aldrig varit i närhet. Skulle du kunna leva på någon annans pengar? Nej. Då så. Jag gillar dig, Per. Ja, det smakar ju bättre och bättre. Är det här din napp? Du, jag dricker aldrig ensam. Ja, jag är för det mesta ensam.
Har du ett jävla lager då? Du kan få mer än dunk om du vill. Har du varit arbetslös någon gång? Ja, då vet du vad som händer med en. Man blir jävligt stingslig. Man börjar höra saker. Skitord. Går bara skräpar, ingen riktig karl längre. Jag har gjort mitt. Så börjar man och grubbla och bli sömnlös. Det blir bara en jävla väntan. När man har gjort sitt har man för fan rättighet att göra vad man vill. Eller låta bli. Snackar väl inte om dig nu? Jävla gråtvals. Du är ju pensionerad. Gråtvals. Ja. Kom igen när fattigdomen kommer upp på bordet. Fattigdomen. På bordet. Det är norrländska och betyder undernäring. Svält. Vackert. Man ska hålla käft tills man svälter. Och då orkar man inte säga något. Per. Du tänker väl inte köra bil? Vad fan, det är bara skogsvägar. Det tar jag inte på mitt samvete. Jag är inte med klar. Vad gör du? Ta hit dem. Och vad sysslar ni med? Vart är du på väg? Vill du åka? Ja, jag går. Kan du det? Varför skulle jag inte kunna göra det? I det tillståndet. Vilket tillstånd? Ska väl hem antar jag. Är det hembränt i den där? Man kan bli blind av sånt där. Vet du inte det? Man måste lita på sina vänner. Som ger dig hembränt. Fina vänner. Jag förstår inte hur du orkar. Orkar vad? Hålla på med det där jävla hyckleriet. Vilket hyckleri? Staten betalar för att du sprider gammal vidskepelse. Adam och Eva. Jesus uppstod från de döda. Du vet inte mycket om det jag gör. Men vad gör du då? Det kallas själavård. Vad är det? Tröst. Medmänsklighet.
Vi kan gärna prata om det någon gång. När du är nykter. Vänta. Får jag nyckeln? I morse fick jag veta att jag är arbetslös för gott. Har du någon tröst? Det ordnar sig nog. Nej. Jag har varit permitterad ett halvår. I morse skulle jag börja arbeta igen. Ja, trodde jag. Någon lägger ner. Känns... Jag vill lägga av nu, kör. Men Per, om du vill... Glöm det, kör. Ja, men kör du mig hem, eller? Meta och kapa. Men rotfällan får vi hjälpas åt med. Ja, ja. Nu tröttnar vi snart. Jag tycker det här är roligt. När du får ont i ryggen. Där är de. Kristina! Jan! Lisa! Oh. Sitter du och sover? Ja. Nej. Jo. Nej, jo. Hur ska du ha det? Jag vet ju inte var jag ska ta vägen. Asså? Så. Spring iväg då. Vadå då? De borrar i väggarna med en slagborr. Uff. Jag kom hem från arbetet 6 i morse. Jag bara sovit ett par timmar. En och en halv timma. Men så kan du inte ha det. Du måste ju få sova. Ja. Han blir galen om man inte får sova. De har ju reparerat i 5 år. Och sen alla de som flyttar in, de måste ju också borra. Att inte de här husen har rasat ihop. De måste ju se ut som schweizerostar. Nej, jag brukar gå ut när de börjar. Du måste få sova. Du får låna min säng. Jag ska ändå vara ute med ungarna. Nej. 47:an andra våningen.
Tack ska du ha, men det kan jag inte. Varför då? Ska du gå ute hela dagen då? Ja, men du får ju sova några timmar i alla fall. Hallå, Elin. Läget? Stacka. Johanna! Var ska du ta vägen? Jäfflunge! Hoppas det löser sig det. Jan, det är mamma. Morsa? Kan inte jag få sova på din soffa? Vad är det nu då? Borrar de nu här? Jag blir tokig snart. Kom in. Morsan? Morsan? Ja. Klockan är 4. Du ville jag skulle väcka dig. Har du lagat frukost? Nej. Gud vad snäll du är. Käka nu medan det är varmt. Sån där är man inte van vid. Kan inte slagga i den där. Vi tar hit din säng. Ska jag bo här? Så länge de borrar. Tänk om de börjar här då? Då får vi bo i tält. Ja, vi är nog där snart. Smakar det bra? Jättegott. Rena lyxmaten. Det ska du ha, det är du värd. Åh. Lasse packar. Är han här? Lugn. Men tänk om man säger att jag äter. Jag bjuder på det här. Mig rör han inte på. Han är ju packad. Du får vad som helst om det blir vackert. Halva frysen. Tugga ordentligt. Stressa inte. Nu passa. Du får ta stålull. Jävla skit. Du. Du där, kom hit! Ska jag vänta till ni är färdiga? Nej, vi ska sitta ett tag. Du kan fortsätta runt omkring här. Sen kan vi flytta till ett annat bord. Sätt dig! Nej, jag måste fortsätta. Men sätt dig! Kom nu! Det här är Jan G. Karlsson. Och det här är... Jag vet ju inte ens vad du heter. Förlåt mig. Lisa. Persson. Angenämt. Får jag lov att bjuda på en whisky? Nej tack, jag ska arbeta. Hur länge har du städat hos mig, Lisa? 2,5 månad. Och du har gjort det bra. Jävligt bra. Tack. Nu är det så att jag blir jävligt snäll när jag är full. Jag är erkänd för det. Men det säger jag ärligt. Du är fantastisk, Lisa. Hur mycket betalar han? Nej. Nu snackar vi inte om det. Ja, men jag kan förhandla åt dig. Akta dig. Han är advokat.
Han tar 800 spänn i timmen. Ja, men för det arbetande folket så ställer jag upp gratis. Har du kontrollerat att din arbetsgivare betalar sociala avgifter och så vidare? Jag måste nog fortsätta nu. Nej. Ta en liten paus, det är du värd. När jag nu har en hederlig representant för arbetare i klassen framför mig, får jag fråga, varför jobbar du svart? Jan. Jan G. Du ska inte psyka min arbetskraft. Ni är inte stora i käften nu, va? Inga strejker eller lönekrav längre, eller hur? Nu står ni med mössan i handen och ber om ett svart jobb. Har jag längtat efter. Äntligen är ni satta på plats där ni hör hemma, eller hur? 100 sökande på varje jobb, det är idealet. Det befrämjar ödmjukheten. Jag tycker det är så vackert med ödmjukhet. Så nästan... Lena-Lisa? Du ska få en gratifikation. Jag lägger den här. Så ordar vi inte mer om det.